Juk 128, nu small det äntligen. Jag tror det här kan vara en stor, jag tror jag kan vara. Ja, det kan vara typ en så här 10 kilos. Fy fan vad häftigt. Nej, den stonkar på som en gris. Nice alltså. Ja, för fan. Den här är sjukt stor. Ja. Du kan göra om du vill, men jag kan ta den med handen. Jag kan se. Fan, den här är sjukt stor. Fy fan, Tobbe. Åt helvete, fy fan. Jag hoppas. Jag hoppas på en sitter bra. Du, den här är stor. Den här är sjukt stor. Den här är sjukt stor. Så där är jag bara. Hoven är här, Evelina. Där är det faktiskt. Den här är fan sjukt tung. Den är så här, ja, runt 10 kilo. Juk 128, så det är ett riktigt bra storgäddbete. Du måste göra så här först. Bryt det här först. Ja, hovnätet först. Men du måste dra ner hovnätet, annars kan du aldrig öppna det. Dra ner det där över? Nej. Du måste dra så att hovnätet tittar på ramen. Inte där, på andra sidan. Ja, du måste så. Och nu öppnar hoven. Och sen drar du fram hoven. Så ja. Det är klart. Nu kommer han här. Det blir nog. Det är lugnt. Ta han bara nu. Vänta. Det här är en stor jävla. Det här är en stor jävla gris där. Det blev kastad av den. Fy fan gris. Nice. Vad har du gjort? Det här är en gris. Det här är en stor jävla på Juk 128. Jäklar, den är typ. Den är så jävla fet. Jag tror den. Alltså den här är sjuk. Det är helt kaos. Alltså kolla in. Kolla in ryggen på henne. Här också. Jag lägger undan kameran. Det här är en sjukt stor gädda. Och nu så ska jag börja med att väga. Eller jag kan börja med att mäta. Bara se hur lång den är. Den här